framtiden kommer se ut här nu? Då kommer det bli färre flyttfåglar i och med det här nya beslutet? Jag hoppas det. Och låt holländarna vara holländare och angripa problemet som de gör nu. Det tycker jag verkar klokt. Jag hoppas det. Jo, men samtidigt igen Lotta, det är upp till den lokala borgmästaren. Amsterdam kan bli orört. Det kan bli så. Det kan bara landa i dessa städer i Limburg och Maastricht och Nya Zeeland som gränsar till andra länder. Det kan bli så. Tack så mycket Mikael Jönsson, kyrkoherde vid Svenska kyrkan i Rotterdam. Ja, du är välkommen. Hej. Har ett omslag. Det återstår att se hur SOK värderar det här. Gunnar Brink. Anna-Karin Kammerling. Sim-EM i Debrecen. Så gårdagens allsvenska fotboll där serieledande Elfsborg fortsätter att övertyga. Trots en svag inledning av bortamötet mot GIF Sundsvall vann man till slut med klara 3-0. Elfsborg toppar tabellen på 27 poäng, 6 före tvåan Malmö FF. På Göteborgsderbyt mellan IFK och Gais blev det delad pott 1-1. Vi hör IFK Göteborgs tränare Mikael Stare. Vi är inte nöjda med resultatet och inte nöjda med prestationen. Var det prestationen var det som inte var bra? Ja, framförallt så tycker jag att vi kommer helt fel in i matchen. Vi är inte aggressiva, vi är inte kompakta. Det var helt enkelt